får vi logga till en speciell känd italiensk maträtt vid namn spaghetti carbonara. Och till det så har man ju då spaghetti som är en naturlig ingrediens när det gäller carbonara. Yeah.
använder mer modernt tycker jag använder bara julen. Men det finns även en variant där man använder hela jävla ägget. Och jag tror att det har med krämigheten att göra. För att det är en sån här mat att man inte ska använda någon endast en jävla droppe grädde till. Kärningarna också. Då ska vi hälla i lite svartpeppar. Ganska mycket svartpeppar i trädet. Men varför just svartpeppar? Jo, det har en liten historia. Det är så att när det var krig i Italien, speciellt i Rom, så carbonara betyder kolarusse. Det som heter då kolarusse och pasta om man översätter från italienska till svenska. Orsaken till det här är att det var kolare och hans hustru som bodde i Rom när det var lite krigstider. Och Det de hade tillgång till, det var guanciale, eller om det var pancetta, jag minns inte riktigt. Så det var ägg, ost, pecorino eller parmesan, svartpeppar, pasta och vatten då. Och där föddes carbonara. Så. Här är spisen då. Så häller vi i det som ska bli pastavatten. Så här häller vi då i vatten. Och vi ska ha en bra mängd salt. Sen så lägger vi i pastan och så låter vi det koka. Thank you.
påse. Här kan man tillsätta lite mer utav pecorino. Lite till. Och det är oftast en bättre smak. Thank you.